Agnes Persson, Måns Westberg och Skövde HF har fått priset Järringfondens pris, Parasportpris 2019. Grattis hörni! Tack! Hur känns detta, Agnes? Bra. Och Måns, hur var det att gå upp på scen där nere? Det var ju massor med folk. Hur var det? Pirrigt. Ja. Vad sa du för något där uppe? Kommer knappt ihåg. Det blir sådana blackout som det brukar bli när det är pirrigt sådär i magen. Jag måste ju fråga dig Måns, du håller på mycket med innebandy och sådär. Vad är det bästa med innebandy hade du sagt? Göra mål. Att göra mål. Har du någon speciell, vad brukar du sikta när du försöker göra mål? Krysset. Krysset är alltid ledigt brukar man ju säga. Ja, så är det. Agnes då, vilken idrott håller du på med? Vilken idrott håller du på med? Olika innebandy, fotboll. En riktig idrottstjej helt enkelt. Jag frågar dig samma fråga också. Så här, vad är det bästa tycker du med idrott? Göra mål. Du också? Och vad siktar du då? Målet och Peter. Målet och på Peter? hur många gånger tränar ni i veckan hade ni sagt? På söndagar. Söndagar, precis. Hur många brukar ni vara på träningarna och sådär Måns? Har ni, jag tänker så här, ni tränar och sådär. Har ni något mål med att träna? Alltså, varför tränar ni? Det är kul. Varför då? Det står här på era diplom att det är kamratskap och gemenskap och sådär. Vad menar man med det? Agnes, får man, vad får man när man är och tränar och sådär? Olika. Träffar man kompisar eller ja, liksom kompisar. Sådär? Ja. Har du träffat några nya kompisar i träningssammanhang? Ja. Och så måste jag givetvis fråga, det här är ju en väldigt stor gala, Svenska Parasportgalan. Hur är det att ha varit här Måns tycker du? Vad har varit bäst ikväll? Gå upp på scenen. Gå upp på scenen och få ta emot priset. Järringfondens Parasportpris 2019. Stort, stort grattis ni två. Tack.